Lite extra boxar, boys. Först har vi Thomas som vill ha nummer 10. Och sen ska Tony få en plötabox. En plötabox. Okej. Thomas. Let's go, buddy. Det kändes som du fick en känsla för 10:an. Vi har haft tur förr med de här rackarna. Jag håller mina tummar på dig. Okej. Mr. Thomas Gustafsson. Nu ska vi se. Man får tejpbit här bara. Nu vill vi se hur det ser ut. Ja, du förstår nog. Det är en Artifacts Gold. Numrerad till 25. På Brian Elliott. Brian Elliott Artifacts Gold. Sedan en 85-exare på Dustin Brown. Dustin Brown. Och vi har Jamie Oleksiak. En rookie selection. Tror jag de heter, japp. 249x 249. Och sen ett vackert kort till. Det är Steve Eiserman OPG Premier Stitchings. Jag tror du har fått en ganska bra box här. Ja. Zach Parise 999x. Och vi avslutar. Dumma tejpbitar jag satt här. Men ja, du ser vad det är. Det är en 10-exare på Gabriel Landeskog. Patch plus patch. Bam. Grattis till den där, Thomas. Det får vi väl vara väldigt nöjda med, tycker jag. Så, tack så mycket, Thomas. Då tar vi number 2. Tony. Plåtbox. Series 2. Från 15-16. Först har du ett sånt här stort kort och det är på Tavares. Jack Eichel. Det är kanske en Connor McDavid special. Det går ju fortfarande att få Connor McDavid här i. Snyggt. Det börjar med en game jersey på Drew Doughty. Mr. Drew Doughty. Young Guns. Tyler Randall. En OPG Marky Rookies på Nikolaj Ehlers. Chris Weidman, Young Guns. Chris Weidman, han var bra mot Washington i alla fall i år. Vi har Stanislav Galiev, Capitals, Portraits.
Marky Rookies, Matt O'Connor. Landeskog, Canvas. Marquee Rookies Foil på Mattias Janmark. Fan, man får rätt mycket för pengarna i de här. De här plåtboxarna. Colton Pareko Silver Portraits. Ja då. Klart godkänt. Ryan Hartman, Young Guns. Jaromir Jagr, Canvas. Och sista paketet. Givetvis. And Chris Weidman. Marquee Rookies. Tack så mycket, grabbar.